Inslaget presenteras av Hotell Plaza och LDL Media. Ja, då har vi in som heter Kvicknätsspelen. Ungdomar från 8 år till 15 som tävlar. Det är alla gränser nästan. Vi har 60 meter, 60 meter häck, 600, 1000 meter höjd, däng, 3 steg kula. Men det är en lagom stor tävling. Så att 800, lite, kanske 820 starter, det är lagom. Är det några speciella regler i de här lite lägre klasserna? Nej, det är rätt lik. Alltså man hoppar med en hoppzon i 3 steg och i längd man hoppar i 13. Och annars är det rätt lika för de äldre. Man springer lite annorlunda. Inomhus är det ju ungefär lika mycket. Men de yngre springer 600 meter, lite äldre springer 800. De 15 år springer 1000 meter. Det är lite skillnad. Och kula så är det lite olika vikter. De yngre har ju 2 kilo och sådär. Och så killarna, de är äldre, de har 3 kilo. Du, hur gick det? Jag tycker det gick ganska bra. Ja. Vad fick du för placering? 1. Och vilken gren var det? 600 meter. Du tränar hårt? Ja, ganska. Du, var det roligt då? Ja, det var jätteroligt. Ja. Tävlar du andra grenar också? Ja. Vilka då? Det var längd och 60 meter. Vilken är roligast då? 600. De flesta är jättenöjda. Jag har varit funktionär på några ställen här och det är jättekul att träffa de här ungdomarna. Det är inte så jätteviktigt utan det är att ha kompisar här och ha kul. Det är liksom nummer 1. Sen kommer tävlingen. För vissa är tävlingen nummer 1 men för de flesta är det bara att umgås och ha kul. När blir det mer på allvar så att säga? Vilken ålder börjar man med sånt? Ja, SM börjar man 15 år. Då är det SM som gäller. 13-14, då har man som en region, det är, som man också tävlar i. Men det är 15 som är lite mera, då får man börja tänka till vad man ska välja för någonting. Ungdomssidan är ju fantastisk, jag tror att det är den största klubb som växer i hela Sverige. Alltså. Så det är en utmaning, för nu det börjar bli lite fullt i hallen, men det är jättetrevligt. Kan du berätta lite om höjdhoppet här? Jo, men det gick som tänkt, man skulle komma över 1,66 för att komma upp på Sverige-toppen, men det gick som förväntat, men tänkte att man kunde klara 1,70 också, men det räckte inte hela vägen. Jag klarade 1,68 på sista försöket. Och då slog du ditt personliga? Ja, med 5 cm. Vad händer nu då? Jo, men om cirka en kvart så ska jag köra 1000 meter. Vad är det roligaste med friidrott? Att det är sån variation av olika grenar och att det är många kompisar från olika klubbar. Vi stod och tittade här på Julius som hoppar höjd här vid Lidingö. Det gick bra för honom. Ja, han var nöjd. Och det som är så roligt med sådana människor som är glada. Va? Jag lovar att vi får tillbaka honom. Han var jätteglad och hans tränare var glad. Så att, ja, jag mådde bra att se honom. Fast han slog våran kille, va? Men det gjorde ingenting. Hej igen. Gick bra det där? Ja, det gick bra. Snabbt. Jobbigt. Men det gick bra. Hur gick det då? Jo, men en första plats. Hyfsat tid, så ja, det gick helt okej. Vad är det du har sprungit för någonting? 600 meter. Hur gick det då? Det gick bra. Vilken placering kom du på? 1. Var det jobbigt? Ja. Har du tränat mycket för det här? Ja. Hur mycket? Mycket, väldigt mycket. Hur känns det nu då? Första dagen eller idag börjar ju ta slut här. Hur, kan du summera lite grann? Vi har flyttat på jättebra. Vi har en del att lära oss. Vi har ett nytt program som verkar jättebra. Men vi ska bara lära ordentligt för det är ju rätt komplicerat. Så att det känns jättebra. Jag är nöjd. Sover gott i natt. Sover länge imorgon bitti. Jag lovar. Inslaget presenteras av Hotell Plaza och LDL Media.